Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag gör jag månadens empties och jag har en himlans massa grejer. Det här är för ungefär 2 månader. För att förra månaden gjorde jag ingen, för att jag flyttade och vi flyttade till Göteborg. Och det var precis i månadsskiftet som vi flyttade och jag kände att nej men jag hade inte gjort slut på så många och det blev liksom en lite för kort video, så jag hoppade det helt enkelt förra månaden. Så den här månaden blir det en lång empty, så jag skjuter inte upp den och mer. Jag ska bara snabbt förklara att empty är alltså mina skönhets... alltså tomma förpackningar, smink, hudvård, hårvård, allt sånt där som har tagit slut. Så det tänkte jag att jag skulle visa nu. Så vi struntar inte i det utan vi kör direkt igång. Och det är en gigantisk grej. Jag har tagit slut på, eller nästan sen att det är lite kvar, en duschtvål. Det här är Body Shops Frosted Berries. Det här är från 2 eller 3 jular sedan. Jag köpte den här på rea för ett år sedan eller lite mer. Det här är en av mina favoritdofter som Body Shop någonsin har gjort. Mycket bra. Älskar deras duschgeler, jag jobbar på Body Shop, det vet ni vid det här laget. Så jag använder typ inget annat än Body Shops gel till kroppen, eller deras cream, vilket som. Jag har ganska mycket Body Shop grejer, ni vet att jag älskar Body Shop. Inget av de här grejerna är egentligen nyköpta eller nya produkter, utan det här är sånt som jag nästan alltid har med i mina videor. Och det vet ni vid det här laget. Jag har ett body butter, det vet ni att jag går igenom. Jag smörjer mig morgon och kväll, varje kväll, utan att hoppa över det i stort sett. Och det här är doften ingefära. Det är en av de limited edition grejerna som pågår i butik just nu. Mycket härlig, den är väldigt väldigt speciell. Den är väldigt stickig, väldigt mycket parfymer, men jag gillar den här supermycket. Så ingefäran får ett klart tumme upp för mig. Det kommer mer Body Shop grejer. Jag har en sak till här i toppen. Det här är The Banana Truly Nourishing Hair Mask. Det här har jag också pratat om tidigare. Det här är en av mina favorit återfuktande masker till håret. Ger verkligen glans och mycket fukt. Just nu använder jag Shea, både shampoo, balsam och hårinpackning. Och om jag gillar dem, vilket jag gör, spoiler, så funderar jag på att göra en video med det, hur mitt hår beter sig och lite recensera det. Gör jag det inte på... här på YouTube, så kommer jag göra det på min Instagram. Men Banana Hair Masken är en av de absolut bästa maskerna som jag någonsin har testat, eller talat. Amazing. Sedan har jag som vanligt en sån här liten påse. Jag tror jag glömde att visa det förra gången. Det här är min lilla påse med ampuller. Bara för att glasgrejerna inte ska ligga i mina empties när jag häller över dem i min stora back. Jag har använt en ampull ifrån, jag tar inte ens ut dem här, ifrån Babour. Och det här är deras Collagen Boost Infusion. Den gillade jag jättemycket. Men den som jag absolut har gillat mest är Reserols ampuller. Och de är fantastiska. Jag brukar använda dem oftast i Instagram tutorials när jag gör dem. Men jag älskar verkligen Reserols ampuller, så de kan jag verkligen rekommendera. Man ser en instant skillnad på kroppen, eller på huden, och man får ett jättehärligt återfuktat plumpat glow efteråt. Så mycket bra, den här liksom lägger jag ju över varje gång i min lilla påse och fortsätter fylla i liksom. Jag har gjort slut på en MAC brush cleaner. Det här är ju typ en alkoholbaserad brush cleaner om man vill rengöra penslar emellan tvätt. Det här är en av mina favoriter, det är den här jag har i mitt kit. Det här var min personliga, älskar den här jättemycket. Och det är många som frågar vad mitt kit är förresten. Det är mitt makeupartist kit. Ja, jag gillar den här supermycket. Jag tycker att det är en schysst produkt, inte speciellt dyr, väldigt väldigt dryg. Och ja, jag gillar den, kommer fortsätta köpa den, har redan en ny. Kommer fortsätta med det helt enkelt. Sedan har jag en Body Shop Body Yogurt i färgen Strawberry, nej i doften Strawberry. Jag gillar Strawberry, den är väldigt väldigt söt, väldigt härlig, men den är inte för alla för det är väldigt mycket lukt. Men Fredrik brukar alltid säga det, oh nu har det smörjt med jordgubben, och den är väldigt distinkt och den är väldigt söt och härlig. Jag gillar den jättemycket. Body Yogurtarna är jättehärliga nu på sommaren tycker jag, för att de är helt kladdfria, de torkar snabbt, de återfuktar väldigt väldigt mycket. Väldigt bra alternativ när jag inte pallar vara kladdig, till exempel när jag ska åka till jobbet, inte pallar vara kladdig med body butter eftersom jag smörjer mig morgon och kväll liksom. Så Body Yogurten är en favorit. Gud, jag har så mycket grejer. Jag har lite såna här, det vet ni att jag alltid har, lite servett, sminkservetter. De använder jag framförallt till swatches eller om vi är iväg. De här har jag inte rest någonting med, utan det här har varit sånt som jag tar bort smink på händerna med, eller rensar upp under ögonen när ögonskuggan har fallit ner och sånt. 2 från Gunnery och 1 ifrån Essential Daily Care, och alla 3 är köpta på Ullared för en sisådär 10 kronor. Jag har lite sheet masks, jag har flera stycken, ännu fler faktiskt än de här som jag håller nu.
ifrån The Body Shop. Aloe vera är min favorit, den är lugnande och väldigt väldigt återfuktande. Gillar de här super super mycket, de har jag använt jättemycket. Säkert, jag tror att jag har 5 sådana här i, kommer inte visa upp alla. Riktigt riktigt härliga, och sedan har jag också en av deras Youth Concentrate Sheet Mask, super nice. Det är de sheet masksen som jag har använt tror jag den här månaden. Jag har också en Skin Total Peel Off Mask Pomegranate. Den här gillade jag sådär. Jag fick den ifrån Olette Kaunis när min Jeffree Star palett kom sönder. Så skickade de med det här när de skickade den nya paletten då. Det var väl en kul grej. Det blev en rolig Instagram video. Men jag vet inte om jag tyckte att den gjorde jättemycket för min hud. Jag har lite hårgrejer, det här vet ni, jag har pratat om tusentals gånger, det här är mitt favorit svarta torrshampoo. Och det här är Dry Clean Black Volumizing och Refreshing från Lernberger Stafsing. Och det här är som ger väldigt mycket textur, lite grit i håret så att saker håller längre och sådär. Superbra, färgar dock av sig en del vill jag säga, för att jag vet att det är några som har kommenterat det och jag har väl inte nämnt det innan kanske. Så man får passa sig lite så att man inte drar till exempel en vit tröja över huvudet efter att man har använt det här. Jag använder alltid det här, vad ska man säga, när jag redan är färdig och det är bara dags att fixa håret liksom. En av de bästa, jag har 3 eller 4 kvar backup. Jag tror tyvärr inte att de görs längre, väldigt ledsen över det. Det var då jag köpte på mig lite, men de bästa. Sedan är det här, jag verkligen tyckt om det här av samma anledning. Att det ger en textur i håret. Vill jag bara rengöra mitt hår lite så använder jag, jag har ett sånt också. Då använder jag Kronans torrshampoo, enkelt oparfumerat. Det är det som gör mitt hår minst oljigt om vi säger. Man slänger i det och efteråt så när man har brushat ut det liksom, så är mitt hår mindre oljigt liksom. Men för styling purposes som Lernberger Stafsing och det här från Budgie, det är deras Volume Dry Shampoo, så är det här min nya favorit. Wow, vad bra. Billigt, luktar jättegott, väldigt väldigt drygt. Ger en textur i håret utan att kännas som svinto. Den går också att bygga upp ganska många dagar i rad utan att det lämnar världens beläggning på håret. Och som sagt, den är också vegansk och svensk tillverkad, så jättebra. Älskar Budgie, mitt nya favorit. Ska köpa ny, har inte gjort det än för den tog slut bara häromdagen och det är lite så här, det kom utan att jag märkte det, om ni förstår. Så den kommer jag köra på. Sedan har jag en rengöring från The Body Shop som är Drops of Light Pure Clarifying Foam Mask. Kanonfin, rengör huden jättebra, men min torra hud behöver någonting lite mer återfuktande. Det här har vi pratat om tidigare. Men jag har haft den här i duschen när jag ändå tvättar ansiktet mycket med vatten och sådär. Så torkar jag ut den då, så då har jag använt den här och det är härligt att ha en liten extra djuprengöring några gånger i veckan liksom när man ändå duschar. Och sedan har jag en rengöring från Ole Henriksen och det här är Wonderful Double Cleanser. Ni vet att jag älskar denna, åh det matchar mina ögon. Älskar denna, det här är en av de bästa cleansersarna som jag någonsin har haft. Verkligen, wow. Väldigt, väldigt dyr, kommer köpa om. Men jag har väldigt mycket cleansers, både öppna och i min så här oöppnade vill testa låda. Så jag ska vänta lite, men den här är en sån här grej som jag kommer att köpa om. På grund av så jävla bra. Wow, wow, wow. Jag har några såna här miniskrubbar ifrån The Body Shop också. Det var mycket Body Shop nu. Jag har några till såna här, och det här är, jag har börjat skrubba mig väldigt väldigt mycket för att jag vill börja liksom, vad ska man säga, få bort det här chicken skinnet. Det kan vi prata om i en annan video, för jag håller på att göra ett litet test nu om det funkar bättre än, för det här är liksom sockerskrubbar, om det funkar bättre än AHA, BHA syror på kroppen. Jag håller på att göra ett litet test med det, så jag skrubbar mig mycket just nu. Och de här Shea är från Body Shop, är kanon. Det är liksom väldigt oljiga skrubbar med mycket socker i, så de har uppskattat jättemycket. Och de här fick jag ifrån jobbet gratis för att batchkoderna hade runnit ut, hänger ni med? Så att de får inte säljas längre, men det är ju inget fel på dem, men de får inte säljas i butik. Och då ibland om vi har lite tur, så det blir inte, det är väldigt väldigt sällan det händer. Men ibland händer det att de, du vet, råkar ligga i någon låda lite för länge eller sådär. Och då ska de ändå slängas, så då får vi ta hem dem. Så de har jag gått igenom en hel del. Jag gillar verkligen den skrubben, kommer köpa full size sen. Jag har en syra ifrån Akademikliniken, det är deras Pure Active Serum. Jag har pratat om det här förut, att det här är min supercocktail som jag tidigare har kört 1 eller 2 gånger i veckan med syror. Den är äntligen slut, den är väldigt väldigt dyr, runt 1000 lappen, men wow vilket under det gör för huden. Jag är glad att den är slut för att då fick jag äntligen öppna
en ny syra, en syrcocktail då med flera olika syror som det här är ifrån Omorawitzia, som jag kommer prata senare om vad jag tycker, men det här har ju varit en av mina favoritprodukter någonsin inom hudvård, har verkligen hjälpt och både klara upp min hud och få en mycket klarare hudton. Så älskar dessa, denna, men jag är glad att den är slut äntligen. Den tog, höll på forever. Jag har lite smink med, jag har lite hudvård kvar också, men det här är Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Den här har jag haft forever och när jag använde den häromdagen så pilade den. Alltså den betedde sig inte som vanligt och det är inte mycket kvar av den här, så jag kommer att calls it quits. Vanligtvis lägger jag inte i saker som inte är slut i mina empties, utan jag slänger dem helt enkelt som en declutter. Men den här det här är typ två användningar kvar av den här. Och jag har använt den här så mycket, jag vill givetvis ta med den i mina empties. Det här har varit en av mina favoritfoundations i flera år. Det är en medium till nästan fulltäckande foundation, man kan bygga upp den väldigt fint. Undertonen är väldigt, väldigt fin, jag har den här för övrigt i färgen 3. Alltså den ger en jättefin glöd, den täcker fint, den ligger fint på huden, älskar. Men jag tror inte att jag kommer köpa om just nu i alla fall, för att Armani är väldigt, väldigt dyrt. Och just nu så känner jag att jag har liksom 35, 40, 50, 60, jag vet inte, foundations att gå igenom. Men verkligen en kanon foundation. Sedan har jag en foundation till och det här är Luminous Matte Foundation i färg nummer 1. Det här är återigen en foundation som ni vet att jag älskar. Det här är Luminous bästa produkt tycker jag. Det är en utav prisklassens, den här kostar 199-ish. En utav prisklassens absolut bästa foundations. Och jag tycker att alla som är relativt ljus hudton borde kika in på den här. Det finns en ljusare, kanske till och med 2 nu för tiden. Den går inte upp jättemörkt, tyvärr. Lumen är ju ett finskt märke, så vi får väl skylla lite på att de riktar in sig på så här skandinaviska hudtoner. Men formulamässigt så är det här magi på tub. Verkligen alltså. Om jag bara får, alltså jag säger sådär så mycket, men jag tycker verkligen att det är en av de bästa foundationerna. Alltså. Jag har också en av mina favoritmasker i slut. Det här är Chinese Ginseng and Rice ifrån The Body Shop. Det här är min favorit över Himalayan Charcoal som alla älskar. Himalayan Charcoal är lite för stark på min hud. Och den här är superfin. Den är djuprengörande och lite exfolierande. Så när man tar av den så kan man exfoliera huden. Jag älskar det, min hud mår så bra av den här. Den luktar också som en dröm. I love this. Den här kommer jag absolut att köpa igen. Absolut. Kanske inte ens så speciellt länge. Men jag ska gå igenom några andra masker först. Men I love it. Det är mycket masker nu som är på väg att ta slut. Så att jag tror att ni kommer få mycket maskrecessioner framöver. Men det är verkligen en fantastisk mask. En deo. Jag har en palmolive. Helt ok. Den tar slut. Åh, en av mina favorithandkrämer. Det här är, oj. Focus Match. Det här är en av mina favorithandkrämer. Ni vet att jag älskar handkräm. Olja mina naglar och sånt, du vet, det är life. Det här är Vanilla Marshmallow. Som var en av juldofterna från Body Shop i julas. Jag hittade 2 såna här tuber i typ en gymbag. Eller alltså som jag har varit typ när vi har rest. Och jag bara, åh, jag hittar inte dem. Och sen hittade jag dem nu i flytten. Så nu har jag använt slut på dem, de var typ halvfulla. Älskar denna doften. Den här önskar jag verkligen att de kommer tillbaka med Body Shop, och jag hoppas verkligen, den sålde ju som smör i julas också. Då jobbade jag ju på Body Shop i Kalmar och vi såldes ut på dem överdrivet först utav juldofterna, så jag hoppas verkligen att de kommer tillbaka med den. But it is amazing. Jag har 2 mascaror, jag har till och med 3, jag har till och med 4 mascaror. Titta. Nu ska vi se här. Färgs vattenfasta mascara älskade jag först. Sen hatade jag den. Jag har bara använt den här ungefär 2 veckor innan jag slängde den, nu då den åkte mina empties. Och det är helt enkelt för att den är inte vattenfast. Varje dag, oavsett vilket ögonsmink, vilken bas jag har, så blir jag alltid svart så här en centimeter där man är som mörkast under ögonen. Och jag bara, men gud, vad är det? Jag tänkte, är jag extra typ allergig eller whatever, men nej. Utan det här var den här foundationen, eller mascaran, så fort jag slutade använda den så blev det bättre. Så den kommer jag inte rekommendera och kommer inte köpa igen. Sedan har jag W7, en svart mascara, den funkar faktiskt riktigt bra. Den gjorde inte mycket mer än gjorde mina fransar svarta. Men det är också den där jag bryr mig om eftersom jag alltid använder fransar. Färgs vanliga mascara dock, som är slut, är en av mina absoluta favoritmascaror. Den är helt fantastisk. Den är mycket bättre än den vattenfasta. Så Färgs vanliga mascara kan jag med gott samvete rekommendera.
Och sedan är det Lancome's Hypnose Drama, som är en av få mascaror som faktiskt gör någonting för mina fransar. De bygger upp dem, ser helt okej ut utan fransar. Jag är så extremt van vid fransar, men det här är en av mina favoritmascaror för korta, tjocka, skandinaviska, nej, korta, smala, skandinaviska fransar. Amazing. Vad har vi här med då? Nu ska vi se här. Jag har en Camomile Cleansing Butter. Ni vet att jag älskar de här. Jag har redan en ny. Jag har faktiskt redan två eller tre nya, om jag ska vara ärlig. Det ligger alltid en hög på såna här hemma. Min favorit skulle inte kunna leva utan. Just nu använder jag oljevariationer den här. Tycker om, men jag tycker om det här bäst av allt. Så fantastiskt bra. Verkligen. Nu ska vi se om jag kan bygga berg på någon annan ställe. För att nu är berget bredvid mig liksom fullspäckat. Jag har en papaya enzympil ifrån Elemis, det är en av mina exfolierande produkter. Luktar magiskt, exfolierar helt okej. Värt prislappen? Absolut inte. Det finns mycket bättre exfolierande produkter som är billigare än den här. Jag använde upp den, jag tyckte om den, men jag kommer inte köpa den igen. Det är tyvärr ungefär det som jag tycker om Elemis produkter. De är oftast bra, de gör det de ska, men prislappen är för hög för det de gör. Så att jag tyckte inte superbra om den här. Alltså den funkade som sagt, men jag kommer inte köpa igen. Jag har dock en ny exfolierande produkt från Elemis, som är deras Rose Exfoliator, om jag inte missminner mig, som jag inte har öppnat än. Jag är lite sugen på att testa den, men jag vet inte om det blir en waste. Jag har fått typ läsa lite recensioner tror jag, för att jag inte tyckte superbra om den här. Jag har en av mina, en av de bästa dagkrämerna som jag någonsin har testat. Det är Facial Cream Hine. Och det här är en Hyaluronic Acid dagkräm som vi fick på DC Expo. Wow. Wow, wow, wow. En av de bästa dagkrämerna under smink, alltså. Funkar fenomenalt bra. Jag har en sån här backup. Just nu håller jag på att använda jag den blåa från Ole Henriksen. Och Clinique Moisture Surge. Och jag ska ta slut på en av dem. Sen kanske jag öppnar en ny sån här, beroende på om jag har fått in någonting annat som jag prompt vill testa innan. Men ni fattar. En liten handkräm ifrån L'Occitane. Älskar den här, det har vi pratat om tusen gånger. Det brukar komma emellanåt. Jag har också en handkräm, ni vet att jag älskar handkräm. Jag har öppnat några stora nu dock, så nu kanske det tar ett tag när jag visar den. Det här är från märket Crabtree och Evelyn Rosewater och Pink Peppercorn. Den var jättebra, men jag gillade inte doften. Sedan har jag en primer, och det här är en liten, liten primer från Too Faced. Det här är deras Hangover Replenishing Face Primer. Ni vet att det här är en av mina favoriter, jag har den här i full size. Älskar den, rekommenderar till alla som har torr hud eller vill ha lite extra fukt under sitt smink, till exempel under matta foundations. Jag har slängt i en pensel här som har gjort så här. Den har delat på sig. Jag tänkte att jag skulle dela med mig av det, för jag vet att jag brukar prata om den här ibland. Det här är H&M Beauty's Precision Lip Brush. Det här är en av de bästa penslarna att göra cut creases med. Magisk, magisk, magisk. Den är sönder och jag behöver inte fler penslar, men det är stor chans att jag kommer köpa om den här, eftersom jag älskar den här så. Den är verkligen perfekt att skära ut creaset med. En Gimme Brow ifrån Benefit i nummer 5. Det är en liten, liten applikator med färgad gel och fiber i sig, som jag tycker är riktigt, riktigt bra, tycker riktigt mycket om. Stor chans att jag kanske kommer köpa i framtiden, men jag har ganska mycket brow gels just nu. Och jag gillar verkligen, vad heter den? Den är verkligen en dupp på den här, nu ska vi se om jag kan få upp den. Det här är Fiber Brow Gel ifrån Kix Beauty. Den är väldigt, väldigt, väldigt lik Benefits Gimme Brow, så att jag föredrar typ att använda den just nu. Jag har en nagelolja ifrån The Body Shop, deras Almond Nail and Cuticle Manicure Oil. Svinbra, har redan en ny. Just nu använder jag Iduns olja till mina nagelband, så fort den är slut så kommer jag öppna den här igen. Super super bra, inte superdryg, eller jo dryg, men inte super stor i storleken, det är bara 1,8 ml i. Men perfekt att ha typ i handväskan och så, om man vill, som sagt, återfukta sina nagelband under dagen. Vilket jag vill, eftersom jag är så extremt torr där, och jag vill att mina naglar ska sitta på så länge som möjligt. Sista produkten i dagens lilla empties är det här. Det här är The Ordinary's Buffet med copper peptides. Och det här är alltså en av mina favoritserum. Vi har pratat om det här innan. Det här är blått. Det är kopparpeptider i som ska läka huden. Tycker super super mycket om. Jag gillar att testa nya serum väldigt väldigt mycket. Så jag tror inte jag kommer köpa om den här anytime soon. Men det är en av de bättre serumen som jag har testat faktiskt. Det måste jag säga. Woo!
det var en lång empties med mycket grejer. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag önskar er en fantastisk dag. Jag ska inte tjata mer om det här nu, utan vi syns direkt i nästa video. Hejdå!